Det känns jättebra för han är alltid så positiv. Och jag behöver inte fråga utan hon själv säger, de är så trevliga. Mm. Och, det här var, och sen tycker han att alla andra är så bra här också. Liksom att det är ett trevligt gäng. Alltså, de är så snälla alla. Mm. Så att, nej, men han mår jättebra därför. Mm. Ja, alltså, försök att övertala er den här stående. För att det kan inte vara bättre. Hur känns det att vara här idag på violen? Det är jättetrevligt här på violen. Och trevliga promenader har vi tagit. Det känns jättebra för stämningen är ju fantastisk och så här liksom. Man känner sig nästan som lite hemma här. Och nu är han bara så tacksam och glad och jag med. Mm. Så att det finns ingen tvekan att närstående måste pusha på. Mm. För att när man väl är här tror jag, då förstår man att det här är inget farligt. Det här är bara positivt på alla plan. Mm. Och ni gör ett fantastiskt jobb.